Den andra tävlingsdagen uppe i Piteå och Lindbäckstadion stadion bjöd på lite bättre väder än på sprinten. Sist startande Ebba Andersson fick bra fart under benen och slutade på en tredje plats 55,2 sekunder efter dagens segrarinna. Det blev norskt på andra platsen, nämligen den här tjejen med startnummer 55, Kari Öyre Slind från Optal IL. Slutade som tvåa i dag, 28,9 sekunder efter dagens segrarinna, som inte helt oväntat heter nämligen Charlotte Kalla. På hemmaplan här i Piteå satte hon verkligen färg på den här tävlingen och vinner alltså med 28,9 sekunder. Charlotte Kalla, dagens segrarinna i den skandinaviska kuppen och Volkswagens cup. På här sidan blev det väldigt, väldigt tajt. Dagens trea ser vi här, nämligen Daniel Stock från Vads skiklubb i Norge. Slutar alltså på en tredje plats 14,6 sekunder bakom dagens segrare. Det var mycket norsk där uppe i topp för övrigt. För dagens tvåa, han ser vi här, nämligen Simon Andres Sven som tyvärr åkte utan tidtagningsskip, Eller han fick lite stru med varje fall så vi får tyvärr inget mål, ingen målgång på honom. Men slutar alltså tvåa, bara 2,4 sekunder bakom den här killen, Erik Svedrup Ågdal från Ringskollen Ski i Norge. Han vinner på tiden 35 minuter och 11 sekunder på denna 15 km långa banan. 2,4 sekunder är segermarginalen för Erik Svedrup Ågdal.